Du bör tänka extra mycket på glädjen som du kan ge. Det är en vacker känsla som uppmuntrar oss att överväga effekterna av våra handlingar på andra och vikten av att sprida lycka. I dagens snabba och ofta självcentrerade värld är det lätt att fastna i våra egna bekymmer och glömma den kraft vi har för att göra en positiv skillnad i någon annans liv. Uttrycket påminner oss om att ta ett steg tillbaka och reflektera över hur våra handlingar, ord och beteende kan ge glädje åt andra. Ett av de enklaste sätten att ge glädje åt någons liv är genom vänliga handlingar. Små gester som att erbjuda en hjälpande hand, ge en komplimang eller helt enkelt lyssna på någon kan ha en djupgående inverkan på deras välbefinnande. Det är ofta de små sakerna som gör den största skillnaden. Förutom dessa små handlingar kan vi också ge glädje åt andra genom att öva empati och förståelse. Genom att sätta oss i någon annans skor får vi en djupare förståelse för deras erfarenheter, kamp och önskningar. Denna förståelse gör att vi kan svara på ett mer medkännande och stödjande sätt, vilket kan ge enorm glädje åt personen i mottagarenden.